Så, Gabriel Olsson, var är vi på väg? Vi är på väg till rum 1603, där Bengt Gabriel och Edvin Dahlqvist ska bo här i Marbella. Spännande. Tack. Tjena, tjena! Välkomna! Tjena, tjena! Tackar! Hallå, jag sover. Nej, inte riktigt. Tjena. Lite siesta, man får ju anamma kulturen, eller? Ja, man säger absolut siesta och inte nät. Men det är siesta eller lite sent nu. Men ja. Så kommer jag väckta här nu då? Nej, ja, absolut inte. Välkomna. Nu knackar jag igen. Nu får vi se vem som... Det är, jag sa ju det, Marcus. Det är populärt rum detta. Är det hit alla tar sig? Det är busknäckar. Vem tror det är då? Jag tror det är rapper. Ja, Johan. Visst är det det? För de bor precis över. Ja. Så kommer de och säger... Ja, vad ska vi visa rum? Nej, vem bestämmer var här inne? Vem bestämde sängarna här? Alltså, Dahlqvist, han var rätt generös där. Alltså, jag kände det... Kanske för att jag är lite ny, men jag fick välja valen. Viktigt att göra ett litet glapp här. Ja, du satt ju inte oss. Ja, men jag sa att jag kom tillbaka in och så var det ett glapp. Nej, men det är helt rätt. Men ni känner inte varandra sen innan, tänker jag, från boys-tiden, eller? Nej, inte sen. Verkligen inte. Men kom inte ändå rätt nära varandra nu. Ja, absolut. Alltså, jag orkar inte. Vi skiter i det. Vi skiter i det. Det får vara så. Ja, men det gör mig. Det är det som är roligt med träningsläger. Mm. Hur fungerar liksom rumsindelningen? Var det någon som bara mixar? Varför blir det just nytt? Jag vet inte. Det är en blandning av att man ska bo med någon man kanske inte känner jätte väl i vissa fall. I vissa fall, ja. Men man har blandat lite där. David och Johan var ju tråkiga i vissa fall. Ja. De kände ju väldigt bra. Ja, och Max Nilsson och Sam Hegedal är väl också tajta, kan man säga. Så det är väl vissa de tänker ska slussas in mer kanske. Jag vet inte. Ja. Vi fick bara rumsindelningen en dag innan. Så. När ni var på så här träningsläger, vad måste ni packa med? Alltså sådana extra grejer. Det här är väl något speciellt kanske som det här måste man. Alltså jag tänkte packa med mig Nocco Semifon. Ja. Men så blev jag lite så, för jag hade inte koll på milliliterna och så. Det blir alltid strul med sånt. Ja, men de fanns här ju Nocco. Ja, det var det som var pussigt. Så vi var snabba på att hitta en affär med Nocco. Men annars hade jag packat med det, så blev det inte den här gången. Men annars, ja. Vad är det? Ja. Nej, jag vet inte. Nu kollar jag här, men en bok. En god bok. Ja. Det här är en ny av att läsa. Det handlar om en tennisspelare. Sportdokumentär om att han liksom att han hatade eller var så rädd för att förlora typ, så han lyckades jag. Nej, men den är ju en av världens bästa sportdokumentärer. Så den har jag börjat läsa. Så en bra bok kanske är något. Det är bra så. Ja, men det är ju jag också bok. Har du haft en bok? Ja, men fan, för det är också. Ja. Ja. Det är sån self-improvement book. The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Det är en jäkla titel, ja, men den är rätt bra. Alltså det är typ så här, du ska typ inte förvänta dig, om du inte bryr dig så typ kommer du inte bli besviken och så. Alltså det är en liten sån, den sättet att se på livet typ, så låter trist, men den är rätt bra. Sen hörlurar, det är bra. Den men det är livsviktig. Ja, den är livsviktig. Så man slipper prata med dig hela tiden. Ja, du låg med dem innan när du sov. Kan du sova? Vida, och de är ju sån noise casting. Det är det. Ja, så det är väl det. Annars får man göra lite hemtrevligt med att ta upp en kaffe och sätta sig på balkongen. Ja. Så vi går ut på balkongen och kikar lite över de spanska byarna. Vi har inte fått havsvin riktigt som vissa andra i Mörk. Här ska ni ju inte klaga. Nej, vi gör inte det. Det är väldigt effekt, tycker jag. Sen ser man ju vad. Alltså, det är väl, man ska inte filma neråt i så fall. Det här är ju rätt dystert. Alltså, detta här.
Ja, parkering. Det hade varit fett ifall de hade haft typ två tennisplaner där. Eller en paddelplan. Ja. Man kan inte förvåta i livet. Nej, det är ju så. Nej, det är så fantastiskt att kunna sova på en balkong på eftermiddagen. I shorts och t-shirt. Ja, det är fan. Såg inte vi en tennisplan igår? Just det, bra. Ja. Just de ser ju rätt tråkiga ut. Rushkanorna är ju inte igång och sånt. Hade du varit där annars? Ja, 100%. Ja. Men två dagar inför läget, alltså, vad känner du hittills? Det är askul att spela fotboll på gräs framförallt. Men det har varit hårt. Man är trött, men det är ju det som är... Man kan ju käka mycket och vila mycket utan att något stör. Så det... Men det känns bra. Det känns som alla är spända och glada. Och... Jag vet inte. Det känns väldigt bra. Det känns bra. Ja. Vad tänker ni på säsongen då? Superettan, det är där vi till HVF, det är match mot Gais och Öster och... Jag fick ju lära mig igår, han har en bror. Nej, det är ingen aning om det. Nej, och han har ju två bröder i ÖIS. Yeah. Så vi har... Vi visste inte någonting om det. Ja, men det är det som är tjusningen med dig. Ja. Vi har sex stycken brödramatcher i år. Men är det Heden-Krist också? Ja. Heden, du och jag. Ja, fan. Den är rätt rolig. Men eran är ju ändå... Jag väger lite tyngre. Ja, det gör det. Ja. Men alltså, det är positivt. Alltså, typ idag. Igår var det jäkligt dålig kvalitet. Men det är väl helt lättförklarligt med tre timmar sömn i sig. Men idag såg det riktigt bra ut. Man kan väl hoppas att det fortsätter så här. Och då blir det ett jäkligt nyttigt läge inför säsongen. Mm. Det är jättespännande. Det känns på förhand som att vi absolut... Inför varje match kommer kunna slå alla lag. Och det är jävligt skönt att känna det. Förra året var jag ny och hela den biten och visste inte hur vi spelar riktigt. Men i år känner jag mig jättetrygg i gruppen och vårt sätt att spela. Så det ska bli otroligt kul att komma igång. Du var bara innan eller? Ja. Hur var det? Var det bara fröttigt eller? Det var inte varmt. Nej, och det är ju sådana, det är stenar. Alltså, i vattnet och sådana stora stenar. Så fort det kom en våg så trillade man. Det var inte den vi doppade oss på trä. Det var när det kom en våg så bara föll man direkt. Ja. Men det var rätt gött ändå. Alltså, vad det har vi. Vad gör ni två kväll då? Träning imorgon igen, 10 va? Det blir lugnt. Käka, kolla på sista avsnittet av den här serien The Last of Us. Har vi missat nu. Så den ska vi se ihop, tänkte vi. Ja. Så har ju med en iPad så det blir rätt bra. Den här TV:n kan man ju inte koppla upp på. Nej, det kan man absolut inte. Det är väl enda planen jag har. Ja. Två pass i morgon igen. Så det blir nog tidig läggdags. Ja. Då säger vi tack och hej från rum 1603. Ja, tack. Ta en siffra, inte lätt.